Vaknar till strax efter sex och det är dags att ta sig upp. Ännu en skön familjedag med stora och små i grupp. Men när ingen tittar på kan vi släppa alla krav. En blick från dig och att ordna sig, vi tar ett steg för steg. Så länge vi försöker tillsammans klara vi det med energi. Ett liv ihop består av alla skratt men också gråt. Ett liv ihop är knappast perfekt, det krävs en del förlåt. Vår sol den har vi släckat, den mer men skiner ändå grönt. I nöd och lust finns vi för vardag. De tidiga åren. Snö på ryggen. Michael, vad gör du? Förlåt, pappa. Jag måste fixa min maskeraddräkt. Just det, din första dans. Med tjejer. Antar det. Så har du tänkt att dansa med... vad heter hon? Diana. Diana? Nej. Ja. Oh. Vad tycker du? Vad föreställer du? Ett talande huvud på ett bord. Oklart. Där är han, Igor. Vårt monster har återvänt. Hej Gordon och Lawrence. Snygga kostymer. Hej fru Patterson. Vilken häftig frisyr du har. Visst har jag. Så ni är sugna på att dansa? Snälla mamma, skäm inte ut mig. Vad vill du göra, Lissi? Jag vill gå ut och leka. Ja, okej. Hämta jackan. Men pappa! Ja, Liss? Jag vill leka med dig. Tänker du göra det? Skoja! Dansa med en av tjejerna! Tänk om vi nuddar varandra! Men du då, Mike? Ska du dansa? Klart han ska. Med du vet vem. Det kan de glömma. Jag har tänkt ut det. Huvuden kan inte dansa. Oh. Tjejvarning. Men hej, Diana. Ser du något som är annorlunda med mig, Michael? Att du är en blomma. Något annat. Du har gjort en skönhetsoperation. Jag har tagit hål i öronen, din dummer! En sak är i alla fall säker. Du vet hur man hanterar tjejer. Tjo! Kom igen, pappa! Hitta mig! Hitta mig! Okej då. Jag kan bara leka en liten stund. Michael Patterson. Diana bad mig att hälsa dig att hon aldrig kommer prata med dig igen. Ooh, vad synd. Som om du bryr dig. Ja, som om jag bryr mig. Kolla vad många blad. De måste vara miljoners miljoners. Pappa, varför kallas det blad? För varje gång jag ber Michael räfsa ihop dem så bladar han. Tror du att Gud vet hur många blad det finns i världen? Ja, enligt Bibeln så är till och med håren på ditt huvud räknade. Menar du att det sitter änglar där uppe som räknar blad? Visst, varför inte?
Vilket knäppt jobb. Ja du, hos oss då kallas det att sitta i regeringen. Typiskt. Pojkarna på ena sidan, flickorna på andra. Okej, pojkar och flickor, vi ska dela ut pris till de bästa dräkterna. Men vi kommer bara att välja bland de som dansar. Så sätt igång, upp och hoppa. Psst, fru Patterson. Vad vinner man för pris? Jag är inte säker, men jag tyckte jag såg en turboglidare. Wow, får jag lov? Åh, du, vad gör man inte för en turboglidare? Ja, håller med. Men som jag sa, huvuden kan inte dansa. Vänta lite, jag fick just en idé. Åh, du talade huvud! Jag befaller dig! Dansa! Dansa! Jag ska döda dig, Igor. När man får barn, då får man väl inte välja? Eller hur? Japp, så är det. Är du glad att du fick mig? Men det är klart. Vet du en sak? Nej, vadå? Jag är glad att jag fick er också. Ska vi gå in nu, pappa? Nej, inte än. Pappa, sätt ner mig! Det var svårt att välja den bästa dräkten. Så juryn beslöt att dela priset mellan Michael Patterson och Diana Sobinski. Ni två kan väl inleda nästa dans? Vi pratar inte ens med varandra. Vi kanske borde dansa. Kanske. Du vet, för att göra magistern glad. Det vore ju bra. Dina örhängen är jättefina, Diana. Tack! Uppväxtåren. Snögubben. Byteshandel. April, kan jag få vara din där borta? Min! Vad är jag för något? Ditt privata tivoli, eller? Vad nu då? Vad har hänt? Va? Vad? Du skrek. Gjorde jag? Åh, förlåt. Jag måste ha, du vet, sjungit med i musiken. Det var inget. Säkert. Det är läppstift. Det smälte på mina gympakläder. Läppstift? Jag glömde att det låg i fickan. Finns det något man kan göra? Läppstift? Jag har haft på mig det i skolan. Åh. Jag gör inte om det, jag lovar. Kan du få bort det? Jag ska försöka. Om du håller ett öga på April. Tack mamma. Och då menar jag passa henne. Nu är hon ditt ansvar. Kom April, jag ska hålla ett öga på dig. Använd båda ögonen.
fina bubblor? Fina bubblor. Bubblor mina. Borta. Vill ha fler? April, blås. Så här. Nej, men April, spotta ut! Snyggt jobbat, April. Kan man få en puss? Hörru, stinködla, får jag låna din freestyle? Ta den egen. Mina batterier är helt döda. Schyssta då. Wow, det gick lätt. Du kan få låna den om du håller ett öga på April. Va? Håll ett öga på April. Ja. Oh. Ljus, ljus. Va? Ha ljus. Okej, okej, du ljus. Vänta, jag går och hämtar. Farley, håll koll på April. Michael, kan du klippa gräset? Sorry pappa, skulle gärna gjort det. Men tyvärr, jag passar April. Du passar April. Ta det lugnt farsan, min assistent är där. Ljus! Ljus, ljus! Du klipper gräset, jag vaktar April. Oh. Sätt fart! Nalle, clownen, pärlor och viktigast av allt, tidningen till pappa. Pappa! Tio björnar! Läsa tio björnar! Jag letar, jag letar! Vad sägs om Snövit? Nej, tio björnar! Okej, jag ska leta. Nej! Michael, vad håller du på med? Yeah, yeah, yeah! Michael! Michael! Yeah. Stanna där, April, så kommer pappa snart. Lizzie, kan du passa April ett ögonblick? Yeah. Tack. Kommer framgången stiga mig åt huvudet? Men nu då? När jag ber dig att göra något vill jag faktiskt att du tar det på allvar. Inte undra på att du aldrig avslutar något. Vad har han gjort nu då? Lägg dig inte i det här. Elisabeth, vad är April? Michael passar henne. Pappa passar henne. Elisabeth passar henne. April! April, här är vi. April! Åh nej! Åh, nej, hon är inte där. April, vad gör du här inne? Hålla öga, April. Ja, det var ju skönt att det var någon som gjorde det. På senare år. Mums. Det brukar kallas kärlek. Skräpmat! Jag vill ha skräpmat! Det finns nyuppskurna morotsstavar här. Mamma, du fattar ingenting! Anthony har inte ringt! Mm.
kollar ni på? Den osynliga mannens hem. Vad vill du ha för att bli osynlig? Mer än du har råd med. Jag tar det! Hallå? Åh, oh, hej Anthony. Ja, jag är rätt upptagen. Och, det kan jag väl göra. Vi ses! Michael! Åh! Oh. Åh, jo, det kan jag väl göra, Anthony. Tönt. En dejt? När kommer han? Om en halvtimme. Om en halvtimme? Jag brukar också vara så där desperat. Aj! Vad gör du, Liz? Ut i mitt rum. Michael säger att du har en dejt med Anthony. Precis. Så gå härifrån. Mm, vad är en dejt? Man går typ ut med varann. Vadå? Ut och leker? Inte precis, okej. Och man vill ha fina kläder? Nej, inte precis. Vilken tröja är bäst? Min. Du är inte mycket till hjälp. Inte precis. Ska vi ut på dejt? Hör du, syrran, flytta på dig. Diana, vilken av dem? Den här? Mm, vad tjock det ser ut. Au! Eller den här? Den svarta. Och ta din röda sjal. Tack. Vad nu? Hett mode. Inte nu, mamma. Jag har en dejt med Anthony. Okej. Åh, oh, min dejt smet iväg. Och vilket romantiskt slut. Skulle du dräpa en zombie för min skull? En zombie? Hur stor skulle den vara? Var den liten? Oh, en liten? Visst. Min röda sjal! Den är borta! Vad ska jag göra nu? När man talar om zombies. Kom hit. Jag kan fixa ditt hår. Åh, kanon. Vad snällt. Kommer du ihåg när jag gjorde inflätningar på dig? Råttsvansar menar du? Inflätade råttsvansar. Ta det! Åh, Anthony. Nej, Liz inte här. Hon åkte just iväg en sportbil med en snygg 20-åring. Hon blir nog sen så... Ge mig den! Ge mig telefonen! Hej, Anthony! Anthony? Han la på! Michael! Han la inte på. Jag tror linjen bröts. Bröts den? Av vem? Min sjal! Min dejt! Herregud! April! Ta av hunden min sjal nu, annars får du en känga! Anthony, lägg inte på! Det där tycker jag var elakt av dig, Michael. Va? Vadå? Skyll på hunden, han drog ur sladden. Så där gör man inte mot en flicka. Hon är faktiskt min syrra. Det är typ min plikt. Jaså, men jag tycker inte att det var speciellt roligt. Kom igen, Diana. Kom igen, Edgar. Fin vovve. Det var bara min knäppa brorsa. Anthony, jag skulle aldrig göra så mot dig. Varför erkänner du inte att det var ditt fel? Kan vi definiera ordet fel? Nämen! Oh! April, jag vill ha min sjal nu. Jag försöker. Sitt still, Edgar. Liz, Michael vill be dig om ursäkt. Kan vi definiera ordet ursäkt lite grann?
Jag bryr mig inte om hur du definierar ordet ursäkt. Harry, kolla! Mamma har en dejt.